I vanliga fall så samlas hela skolan för att kolla på när Nobelprisen delas ut, men i år är det bara vinnarna som sitter här i matsalen. Resten följer prisutdelningen på distans. Välkomna till... Först ut Nobelprisen i medicin och litteratur, där eleverna fått skriva texter om corona. Jag skrev en text och en dikt. Ja, jag skrev om hur det var att vara jag nu under corona och hur det kändes och mycket känslor skrev jag. Och de som får det riktiga Nobelpriset får ju medalj av kungen och sådär. Ja, kungen eller lite mer typ ja, högre om man säger så, men det här känns ju ändå ärofyllt. Och så ekonomiprisen där de fått göra en ritning till en uppfinning och räkna ut vad det skulle kosta att bygga den. Vi vann ekonomipriset för vår robothund. Den bajsar inte, den kissar inte. Om en tjuv kom in, då våffar den bort den. Och den ska då vara lite billig, som 20 kronor. När vi vann, då var jag tänkte så här, det här är inte sant, det här är som en dröm tycker jag. Och till sist fredspriset, där man får tänka ut till exempel olika aktiviteter som gör att man lär känna varandra bättre. Och vinnarna är... Andy, Lova och Kaja! Vi har gjort en dag som man är i olika grupper och så gör man lite namnlek och sen en tipspromenad. Det kanske ökar sammanhållningen lite på skolan. Det är många som inte vinner också. De kanske blir ledsna, eller vad tänker ni om det? Ja, då får de bli glada för vår skull. Det är dags för Nobelmiddag. Vi är här i köket med Kadria och Maha som har fixat Nobelmenyn. Kyckling med potatisgratin och sallad och chokladpudding med grädde. Det var väl gott. Kändes det speciellt eller var det? Nej, det var typ som vanligt. Brukar ni få efterrätt också eller? Nej, inte så ofta. Bara så här på typ festdagar så. Alltså.